Kära landsmän, det finns så mycket okunnighet som cirkulerar nu om Venezuela. Och det är dags att säga lite sanningen här. Idag så är repressionen i Venezuela värre än någonsin. USA tog visserligen ut den illegitime presidenten Nicolás Maduro. Men de har fel när de säger att han var chef för kokainkartellen El Cartel de los Soles. Chefen för det var hela tiden Diosdado Cabello, polisministern. Och han sitter kvar. Och det är han som driver den här repressionen nu. I samarbete med de kriminella grupperna och gerillorna från Colombia. Bland dem ELN, de som tog mig gisslan i Colombia och förde in mig i Venezuela. Där jag blev förhörd av en person som jobbar för Diosdado Cabello. Jag vet vad jag pratar om här. Och det finns de som säger, och nu blir jag faktiskt upprörd när jag ser kommentarer på sociala medier från människor som säger: sluta lyssna på USAs propaganda. Jag lyssnar inte på USAs propaganda. Jag jobbar för den venezuelanska motståndsrörelsen och vi har vår egen underrättelsetjänst och vi vet bättre än amerikanerna vad som händer i Venezuela. Jag har bättre information inifrån Venezuela än vad amerikanerna själva har. Därför att vi har källor på alla ställen. Vi har infiltrerat Diosdado Cabello, vi har infiltrerat Nicolás Maduro, vi har infiltrerat de illegala guldgruvorna som drivs av knarkkartellen ELN, vi har infiltrerat lägren för gerillorna och jag själv infiltrerade mig när jag var kidnappad i ELN och såg inifrån vad de gör. Fast de inte förstod hur mycket de avslöjade för mig. Så vi vet vad som händer där. Och det som hänt nu, det är att USA har tagit ut i ett kirurgiskt ingrepp, mycket väl genomfört och modigt, den illegitime presidenten Nicolás Maduro från ett fäste i Fuerte Tiuna, den främsta militärbasen i Venezuela. Och vem var då Nicolás Maduro? Jo, han kommer från Colombia, från Ocaña, från det område där jag blev kidnappad, Catatumbo. Och han blev utbildad i Kuba och han är Kubas, han var Kubas representant i koalitionen som styrde Venezuela. För det var en koalition mellan å ena sidan Kuba som stod för ett diplomatiskt internationellt skydd och det var kubanska livvakter som vaktade Nicolás Maduro för han var Havannas man i Caracas. Och den andra sidan av makten, där står Diosdado Cabello som ledare för det. För kokainkartellen El Cartel de los Soles, en militärkartell. Och det är de som nu har fått makten. Så genom det som USA gjorde så tog de bort Kubas och därmed Rysslands inflytande i Venezuela. Men knarkkartellen står nu som ensam herre på täppan. Och den knarkkartellen samarbetar som jag sa med gerillorna i Colombia som har den de facto makten över en stor del av Colombias landsbygd. Och Colombias president Gustavo Petro står på deras sida, det sa de själva till mig när de höll mig gisslan. Och förresten så sa de aldrig att jag var kidnappad, de sa alltid att de höll mig gisslan. Jag var alltså gisslan där. Så detta är situationen. Att det är därför som Gustavo Petro i Colombia försvarar vad som händer i Venezuela. Vi har gått från askan till elden. Repressionen är värre nu. Nu går de dörr till dörr och knackar på och kräver att få se folks mobiltelefoner och revisera vad de har för meddelande så att de inte sprider någon information om vad som har hänt i Caracas. Folk i Venezuela kan inte fira därför att de är förbjudna att göra det. Men venezuelaner i utlandet, nästan en tredjedel av befolkningen har gått i landsflykt för att fly från det folkmord genom svält som regimen implementerade 2015 för över 10 år sedan. Ett folkmord som många i omvärlden förnekar. Och de som pratar om och skriver att det här är USAs imperialism inte heller. De bedriver ett folkmord och de som försvarar det, de försvarar folkmord. Och det finns ingen ursäkt här att gå och säga att jag visste inget. Som tyskarna sa efter andra världskriget. Vi visste inget. Vi förstod inte att Hitler mördade judarna. Att de visste.
Det är fullt möjligt att ta reda på fakta om Venezuela. Och det finns ingen ursäkt. Det finns absolut ingen ursäkt. Ingen giltig ursäkt att säga att man inte visste. Dumhet är inget försvar. Svenskarna är kanske bland de dummaste människorna i världen. Och det säger de i Latinamerika. När de försöker säga att spela inte okunnig, så säger de gör det inte till svensk. Svenskarna har en försvarsstrategi som går ut på att låtsas inte veta. Men det är ingen giltig ursäkt när man står inför folkmord som i Venezuela. Här måste vi upp till försvar för frihet och demokrati. Och ja basta, som man säger på spanska. Ja basta, nu får det vara nog. Nu får det vara nog och försvara Rysslands och Kubas imperialism i världen och deras folkmord och brott mot mänskliga rättigheter. Nu måste det vara nog. Vi måste sätta hårt mot hårt. Det finns ett talesätt att militära medel, krig, det är fortsättningen på politiken. När politiken inte längre räcker, då finns det inget annat medel att ta till än krig. Och vi har kommit dit när det gäller Venezuela. Det finns inga politiska medel att få denna knarkkartell att släppa makten. Det måste till militära medel. Det är det enda sättet. Det är det enda sättet att försvara människors liv. Det är med militära medel. Så med detta sagt så ska jag avsluta den här videon innan den blir för lång. Vi står inför en allvarlig situation på tröskeln till tredje världskriget. Och det duger inte längre att stoppa huvudet i sanden och låtsas som det regnar. Vi måste stå upp för fred och frihet och demokrati. Och om vi inte gör det så kommer vi att förlora det för överskådlig framtid. Och vi pratar inte om sekler, vi pratar om kanske 1000 år. Det är sällan i världen vi har en period av fred och frihet som vi har haft nu. Men när vi har det så brukar folk släppa sin vilja att försvara frihet. De slutar förstå hur viktigt det är med frihet. Finnarna vet vad det betyder för de fick kämpa mot Sovjetunionen 1939. Ukrainarna vet vad det betyder. De blev utsatta för folkmord 1932 och de tänker inte återvända till det. Och venezolanerna vet vad det betyder. För de har blivit utsatt för ett folkmord av samma slag som ukrainarna. Men de flydde landet för att överleva och kämpa en annan dag. Men nu har tiden kommit när det är dags att bekämpa denna ondska som har tagit över Venezuela. Och alla ni som bor i Sverige, ni ska veta att de som köper och använder kokain finansierar folkmord, finansierar terrorism. Så vi måste ta till hårda tag. Hade jag varit ledare så skulle jag satt till väldigt hårda tag mot alla som använder kokain i synnerhet. Andra droger är mera av att det är den som använder det som är offer. Men när det gäller just kokain så är offren där i Venezuela och Colombia och de andra länder där det odlas koka. Det är där offren är. Latinamerika, där är offren. Och de som köper det här, de finansierar alltså brott mot mänskligheten och terrorism. Så därför borde köp och användning av kokain klassificeras som finansiering av terrorism och dömas på samma sätt som man dömer medlemmar av ISIS. Här måste till hårda tag och ja, nu är jag trött på de som ursäktar detta. Alla som ursäktar detta är Putin-lakejer i min bok. Vi ses.